Missa inte smått på Disney Junior. Men nu ska vi njuta av ännu ett magiskt ögonblick. Idag ställs Pip och Freddy inför en intressant utmaning. De har en skunkbaby som är redo att levereras. Men naturligtvis vill ingen leka med en skunkbaby eftersom han luktar väldigt, väldigt, väldigt illa. Men Pip och Freddy har allt under kontroll eftersom alla småttingar förtjänar någon att leka med. Få se. Om du har en skunk, förtvivla ej. Ta ut småttingen och få lite frisk luft. Härifrån känner vi inte Scooters lukt alls. Okej, Scooter, kasta bollen. Vi kanske ska gå lite närmare. Bra idé! Uh-oh! Jag har den, jag har den! Freddy, Freddy! Kom tillbaks, barn! Freddy, Fredamingo! Har jag någonting på huvudet? Vänta lite. Blommor! Tänker du på samma sak som jag, Freddy? Att vi borde ge Kattis blommor. Nära. Blommor luktar gott. Vi kan täcka Scooter med blommor så att han luktar bättre. Så vi kan kasta boll med honom. Och sen ger vi Kattis lite blommor. Varsågod, Scooter. En blomdusch! Det var bättre. Nå, det är visst någon som är redo att kasta boll. Vem kan det vara? Kasta boll! Kasta boll! Okej, kom igen, Scooter! Redo att kasta boll? Kasta boll! Kasta boll! Alla borde ha en riktig kompis, någon att vara glad med. Någon att vara glad med. Någon du kan vara roligt med och vara hela din dag med. Hela din dag med. Någon som alltid skrattar åt dina skämt. Någon som vill leka med dig jämt. Alla borde ha en riktig kompis, eller hur? En kompis som du. Du, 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 du. En kompis som du. Du, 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 du. Kasta boll! Spelar ingen roll om du är en riktig skunkig aura. Oh boy. Storkarna känner ändå. Alla borde ha en riktig kompis. Och tänk att ha som tur. Att ha en som du. Du, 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 du. En kompis som du. Du, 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 du. Alla borde ha en kompis som du. Och så, efter många försök lyckades de leka med skunkbaby. För Pip och Freddy gav inte upp förrän de lyckades. Fortsätt titta på nya magiska ögonblick och missa inte smått. Småttingarnas transporttjänst på Disney Junior.